ifrån. Jaha, det här är ett försök att testa ett nytt grepp på hur vi kommunicerar, i det här fallet efter förbundsmötet, alltså kanotförbundets årsmöte som årligen hålls och beslutar vilken riktning som förbundet ska ta. Man utser vem som väljs till olika poster och man lägger året som har varit och dess handlingar till just handlingarna. Det är några som är med live på den här träffen. Vi kommer att nyttja det här tillfället till att diskutera och plocka upp lite frågor efteråt. Men just den här summeringen av vad som faktiskt hände på förbundsmötet, den kör vi som en liten snabb genomgång. Så får man en förnimmelse av det som diskuterades, de beslut som togs. Och så kan man återuppleva det i efterhand. Antingen om man var med eller kanske framförallt till er som inte var med och tog del av det. Och kanske för er som inte är de största fansen av att läsa ett årsmötesprotokoll i efterhand. Men förbundsmötet 2021, det hölls alltså i lördags den 20 mars. Och här är våran summering av det som hände. Och då har vi lagt upp det så här att vi följer den klassiska dagordning som förbundsmötet alltid följer. Men vi gör det utifrån ett lite annat grepp och istället för att liksom göra det så där mötes traditionellt så går vi egentligen igenom. Vi har styckat upp det i någon slags olika faser av mötet och hur det var och vad som sades. Så håll i er så kör vi. Mötet inleddes. Viss trevsamhet som det alltid blir digitalt när folk ska hitta rätt och man kanske har missat en eller annan rad eller så har vissa missat hela instruktionsmejlet om man faktiskt kommer in i mötesrummet. Men till syvende och sist fick vi in alla på ett gott sätt och alla kände sig trygga väl inne i mötesrummet. Sen det inledande blocket, då var det egentligen vår ordförande Lars Martinsson som öppnade upp hela kalaset, hälsade välkomna, sa några korta ord om året som har gått, ett ganska speciellt år. Och så finns det några punkter som sen följer. Man ska göra ett upprop av de ombud från de olika distrikten som är på plats. Därefter så fastställer man röstlängden och det var 42 röster som var representerade av olika ombud från våra 13 olika distrikt. Och sen så avslutas den här inledande liksom delen av mötet med att fråga om man tycker att man har fått en korrekt inbjudan till mötet, om det är behörigt utlyst. Och det tyckte man. Så då kunde man gå vidare. Och då går man vidare genom att kratta manegen och sätta scenen inför de punkter som komma skall. Och så väljer man olika mötesroller. Och först ut är att välja ordförande för mötet. Och då valdes Katarina Halvardsson till ordförande för förbundsmötet 2021. Katarina som till vardags är distriktsidrottschef på RFSU Norrbotten. Van att stötta Norrbotten och van att ha ett gott samarbete med kanot i just då specifikt Norrbotten och vara ett gott stöd till den norrbottniska idrotten och kanot, så tog hon ju även då den här rollen med bravur. Hon presenterade sig lite kort och nämnde bland annat att hon får ganska återkommande frågor att sitta just årsmötesordförande från förbund eller olika distriktsidrottsförbund eller till och med föreningar och tycker om den rollen. Sen valdes en sekreterare, det blev Anders Danielsson som egentligen ska följa och sammanfatta allting som sägs och sedermera då sammanfatta allt i det årsmötesprotokoll som ska justeras. Och det görs av två stycken förutom då mötesordföranden och det var Emma Andersson och Ingmar Lindin som utsågs till protokolljusterare. Och till lika rösträknare, men det faller lite grann när vi kör det här digitala systemet när det finns en rösträknare liksom inkluderat i systemet. Så vid det enda röstningstillfälle som genomfördes under mötet vid en av motionerna så var det ju snyggt sammanställt av systemet och de båda rösträknarna behövde inte göra särskilt mycket. Då valdes alla de här mötesrollerna och så kunde vi gå vidare. Och då går man vidare med ett block som handlar om året som har gått. Verksamhetsberättelse och förvaltningsberättelse dras kort. Och det här är ju ingen romanläsning utan det är egentligen rubrik för rubrik gås igenom i verksamhetsberättelsen. Så att man får ju, om man verkligen vill se vad som har hänt inom de olika områdena får man ju göra det jobbet själv, göra den läsningen själv och läsa igenom verksamhetsberättelsen som såklart då finns tillgänglig från
ja, flera år finns tillgänglig på kanot.com. På den här punkten så handlar det också om att revisorerna, vi har ju två typer av revisorer inom förbundet som väljs av årsmötet varje år och sen så gör sitt jobb. Det är en auktoriserad revisor som man måste ha när man uppnår en viss storlek. Hon heter Monica Lindgren och har genomfört revision för Kanotförbundet för 2020. Hon var inte på plats, men hennes ord lästes upp. Och sen var det då våra lekmannarevisorer, våra ideella revisorer som deras revisionsberättelse lästes också upp. Och de här punkterna summeras sen i en punkt som handlar om att ge ansvarsfrihet för styrelsens ledamöter för den förvaltning som de har gjort under föregående år. Och det fick man. Eller fick de. Ja, då har man gjort den här inledande grejen. Man har satt scenen med mötesrollerna. Sen så har man avverkat de här punkterna som handlar om året som har gått. Och sen så kom vi fram till den punkt som skulle bli den i särklass mest tidskrävande och liksom mest intensiva punkten i på hela förbundsmötet. Nämligen motioner och propositioner. Motioner är ju sådana förslag som har skickats in av medlemmarna på olika sätt. Antingen att det är distrikten som har skickat in en motion, vi hade en sån från Östergötland, eller så är det föreningar, en förening som har skickat in en motion. Vi hade tre från Huskvarna och en från Nyköping. Och så hade vi en handfull motioner som en enskild medlem hade skickat in. Det var Conny Edholm som hade författat ett gäng motioner som han tyckte att årsmötet skulle ta ställning till. Och så propositioner då, som också är förslag till årsmötet eller förbundsmötet att behandla. Så när man vill göra sin röst hörd på något sätt så kan man skicka in motioner, eller så kan det bli att det är styrelsen som lägger fram olika förslag till frågor att behandla, och de kallas för propositioner. Och vi hade på bordet framför oss när den här punkten startade 11 motioner och 8 propositioner att ta ställning till. Och de här ledde såklart till den här klart mest omfattande punkten. Det blev många diskussioner, det blev bitvis ganska långa diskussioner, och överlag så blev det väldigt goda diskussioner också, och det är ju glädjande. Och jag har highlightat några av grejerna som vi diskuterade och som det togs beslut om. Och då, den första, det var några sådär, det kanske inte de flesta går igång på stenhårt, utan det var några stadgeändringar som egentligen var en följd av att vi inte hade genomfört de ändringar som vi borde ha genomfört vid tidigare förbundsmöte. Men nu gjorde vi det. Det var väl knappast några diskussioner om det. Det som det däremot var lite diskussioner om, det var de förslag som hade lagts fram kring ändringar i de allmänna tävlingsreglerna. Och framförallt var det diskussion runt en fråga som handlar om klubbtävling och hur man ska definiera vad det är. Det blev en bra diskussion som handlade om att vi ska såklart inte utesluta någon att delta i en tävling, utan vi landade i en formulering som handlar om att det som avgör är vilka som bjuds in till en tävling. Och i en klubbtävling då, i det här fallet, så är det klubbar i distrikt eller region som bjuds in. Sen så råkar man vara på plats så får man givetvis delta, men det landade den formuleringen i. Sen gick vi vidare och behandlade lite andra motioner som hade skickats in, och då rörde det att söka om SM-status för K4 Mix 500 inom sprint, och även då att införa en helt ny klass som då får riksmästerskapsklass. Det är som steget under SM-status, kan man säga. Att införa en helt ny klass och testa på den i några år för att sen eventuellt kunna söka om SM-status för den för K2 Mix 500 meter. Och i de här fallen så blir det ganska vanligt att det kommer in en motion som också kanske har diskuterats i olika sammanhang, och så matchas den eller mallas med en proposition, där det egentligen blev att motionären, Conny i det här fallet, tryckte på att det här vore kul att söka SM-status på. Styrelsen höll med och så la man en proposition som mallade mot den och gav egentligen uppdrag till styrelsen att ansöka om SM-status, för det görs via Riksidrottsförbundet då. Och samma sak med att införa en RM-klass, att styrelsen hade lagt ett matchande förslag om att införa det. Mm.
Så kul. Kul för Conny. Jag vet att han gladdes åt det, att han fick igenom de två motionerna. Sen så var det en rolig motion som, det var väl inte den mest diskussionstyngda punkten, men den handlade om att Östergötlands kanotförbund önskade få tillbaka seniorer som formellt begrepp när vi pratar om tävling för dem, för just seniorer. Under ett antal år har vi ju haft att den klassen heter HD22, herrar 22 eller damer 22. Och det här tyckte man var lite konstigt. Man tyckte att media hade lite svårt att uppfatta vad är det här för klass egentligen. Man tyckte också att det inte blev så konsekvent att alla de andra klasserna vi har så anger ju siffran efter HD maxåldern på de som tävlar i klassen. Och det är ju inte fallet i, eller så har inte varit fallet i HD22. Där kan man ju vara 32 eller 37 för den delen också. Men här var det ett enigt möte som sa att vi tar tillbaka seniorer. Det lades in en liten passus att ha lite överseende med att det kanske fortfarande kommer att dras med lite HD22-rester under en övergångsperiod innan vi fullt ut har vant oss vid att använda seniorer som begrepp för vår äldsta, inte äldsta, men för vår högsta inom citationstecken tävlingsklass. Mm. Sen var det en motion, den här orsakade en hel del diskussioner gällande egenavgifter. Så här diskuterade vi många inlägg, många ombud och distrikt som ville yttra sig i den här frågan, och diskussionen drog väldigt starkt åt att lyfta fram vikten av en tydlig information och en god kommunikation gällande de här egenavgifterna som används för att finansiera landslagsverksamhet. Så summa summarum blev att motionen i sig, i sak, så avslogs den som tydligt pekade mot att förbundet skulle ha ett formellt avtal med samtliga klubbar som då hade landslagsaktiva och därmed också få ta emot egenavgiftsfakturor. Och istället så drog mötet till att ge avslag på motionen, men med ett tydligt medskick om den här informationen och kommunikationen och hur viktig den är. Sen tredje punkten nerifrån, där står det arbete pågår. Och det gör det ju. Arbete pågår inom olika håll inom förbundet, och en handfull av motionerna handlade om att arbete ska pågå. Så, och det var en ganska bra matchning mellan det som motionärerna tryckte på i sina motioner och det som faktiskt pågår nu. Och här, det är inte helt konstigt att det går till så. Alltså, sista datum för att skicka in en motion är 1 december. Sen har en del vatten hunnit rinna under broarna innan det är dags för förbundsmötet, och en del jobb har ju hunnit göras. Så när motionssvar och propositioner skickas ut inför förbundsmötet så angav man då liksom lite exempel på det som faktiskt är på gång. Och det ansåg motionärerna vara, ja men, vi håller med. Så att man köpte de förslag styrelsen hade kring hur mötet skulle rösta kring de här motionerna. Mm. Sen fick vi, jag nämnde tidigare att det var några små formuleringar som ändrades i stadgarna och allmänna tävlingsregler. Några små formuleringar var det inte tal om när SUP-reglerna var uppe under proposition nummer 5. Då var det en remake deluxe av hela SUP-reglementet. Som har föranletts av en djupdykning i de internationella reglerna, både vad gäller då internationella surfförbundet som också tycker om SUP och internationella kanotförbundet som också tycker om SUP, och båda har ju sina regler. Så där har det matchats mot de internationella reglerna. Det hade haft en öppen dialogträff med SUP-folk runt om i Sverige där man fick lämna synpunkter, och så har de liksom modulerats om fram till mötet, så att de reglerna som tog på mötet nu, de är nog ganska bra, en klar bättring mot för de som tidigare gällde. Så nya SUP-regler såg dagens ljus. Och sen så avslutas hela det här blocket med ett gäng propositioner som också har sina givna punkter i dagordningen. Det ska fastställas medlemsavgift i kanotförbundet, blev ett liknande beslut som senast. Det ska fastställas sanktionsavgifter samt anmälningsavgifter, domaravgifter och protestavgifter. Det var inga propositioner som skapa särskilt stor diskussion. Så här, halvvägs in, punkt 10 av de dryga 20 punkterna i förbundsmötet, så gjorde vi en ordentlig paus och
uppehöll oss vid de här motionerna och propositionerna som hade skickats in. Mm. Sen då? Sen rasslade det lite på igen. Sen blir det som ett framtidsblock. Om det fanns ett dåtidsblock inledningsvis när man pratade om det som har hänt, så finns det ett framtidsblock efter den här punkten med motioner och propositioner som handlar lite mer om mycket mer om framtid. För då är det en verksamhetsplan det informeras om, och det informeras om den ekonomiska planen, alltså budget, som i samma sak här i korta ordalag presenterade sammanfattningsvis. Sen så väljer man också vilket kungörelseorgan, var ska förbundet föra fram sin information, vilken är liksom officiella kanalen. Och här var det kanot.com som fick fortsatt förtroende. Så valde vi kungörelseorgan, och sen gick vi över till att välja mer så här kött- och blodaktiga roller. För då var det val av olika personer till olika roller som stod på agendan. Där fick Lars förnyat förtroende att vara förbundsordförande ytterligare ett år. Ordförande väljs ju alltid på ett år. De som inte väljs på ett år utan på två år, det är ju nya ledamöter till styrelsen. Och här fick vi tre stycken nyval efter att tre stycken befintliga ledamöter valde att avsluta sitt engagemang och inte ställa upp till omval. Så tre stycken nya. Karin Omosa, jag är lite osäker på efternamnet än så länge, jag ska lära mig det under året, ser jag fram emot. Rickard Tegner och Robin Magnusson som valdes till de här nya ledamöterna i styrelsen de kommande två åren. Vi valde om Monica Lindgren som auktoriserade revisor, men det blev nya val vad gäller våra lekmannarevisorer. Där gick Sten Olsén in, och så tog Mattias Ternström rollen som lekmannarevisors suppleant. Vi väljer även på årsmötet, på förbundsmötet väljer även ordförande och ledamöter till disciplinnämnden, till Kanotförbundets disciplinnämnd. Här var det omval på alla som var uppe på val, så att Helene Lindblad Jonsson valdes om som ordförande och Eva-Lisa Arveli och Mats Hansson valdes om som ledamöter. Och så blev det en ny gammal valberedning. Ny i den mån att Katrin Thor kliver in som sammankallande, gammal och rutinerad i den mån att Mikael Stensils och Sanna Wallén sitter kvar ytterligare ett år som ledamöter. Och efter den här punkten då hade vi liksom gjort de här grejerna som hör till mötets gång. Och så har man kommit fram till den avslutande punkten. Mötet avslutas och liksom gränsar till den här avtackningspunkten som kommer. Och här passade vi såklart på att när Katarina hade avslutat mötet, så tackades ju hon såklart av för hennes jobb som mötesordförande. Vi konstaterar att vi säkert, eller i alla fall jag, kommer ha att göra med henne igen i hennes roll som distriktsidrottschef. Och att Katarina var mötesordförande, det är också är lämpligt att nämna att RFSISU och de olika RFSISU-distrikten är ju ett mycket gott stöd till våra distrikt i den mån man önskar, men kanske framförallt då till våra föreningar runt om i landet. RFSISU med sina 19 distrikt har ju goda möjligheter och goda resurser och gott om kompetens att vara ett gott stöd, och det ska vi verkligen nyttja till så hög grad som möjligt. Så hon tackades av. De tre avgående styrelseledamöterna tackades av. Kent och Thomas för deras år som lekmannarevisorer tackades av, och Liselott för hennes engagemang i valberedningen tackades av. En vi glömde att tacka av, det var ju mötessekreteraren Anders Danielsson. Inte ett tack riktades till dig. Samt du fick ju en hejdundrande avtackning förra året. Så att när det stod klart att du under året skulle gå i pension, så då, jag vet inte, du kanske får plocka lite av resterna från den avtackningen, eller så får vi ta det vid något senare tillfälle. Det glömdes att göra i alla fall. Mm. Och så var det som att spänningen byggdes upp från avtackningen till de här tre uppmärksammanden som brukar avsluta förbundsmötet traditionellt. SKF har ju tre olika utmärkelser som årligen delas ut i tre olika kategorier: årets ledare, årets talang, årets kanotist. Och
det Lars presenterade de tre pristagarna för 2020. Elin Boman, Axel Haglund och Isak Örström. Sen var det tack och godnatt. Det blir ju inte särskilt många handskakningar och vi ses sen och sådär, utan folk trycker på lämna-knappen, liksom det digitala mötet avslutas och liksom folk reser sig från skrivbordet och går ut i köket. Det blir lite skillnad när man har ett digitalt möte, men själva mötesordningen och punkterna, det funkar ju väldigt bra att genomföra digitalt och vi har hunnit få in en hel del positiv respons, både efter fjolårets första digitala möte, men även då efter 2021 års upplaga. Så där var mötet slut. Det var den summeringen som vi hade av förbundsmötet 2021. Var ni inte där och vill inte läsa årsmötesprotokollet så hoppas vi att ni har fått en liten bild av det som diskuteras nu. Och då kommer jag fråga sig, vad händer sen? Vad händer när man har haft ett förbundsmöte? Ja, men då, som jag sagt, då det sammanställs ett årsmötesprotokoll från alla förbundsmöten genom åren. De finns ju tillgängliga, inte alla, men de senaste åren i alla fall finns tillgängliga på kanot.com. Sen så ska ju de här beslutade ändringarna få genomslag. Alltså stadgarna ska uppdateras och det är inte bara att göra, det ska man göra. Man ska skicka dem till RF som ska granska, sen ska de återkoppla och sen så kan man lägga ut de nya uppdaterade stadgarna. Tävlingsreglerna ska ju såklart också uppdateras i enlighet med de beslut som togs och läggas ut på hemsidan så att vi vet vilka regler vi har att förhålla oss till när det kommer till tävlingar. Sen är det så här småpyssel med det ska nya namn in på hemsidan, de gamla styrelseledamöterna ska raderas och de nya ska plockas in. Vi ska helst få en bild av er och ni ska få synas på hemsidan. Och så finns det ju vissa andra grejer som ska göras så här som ibland kan ha lite rester. Ser ni någonting så får ni gärna höra av er och påminna om, är det inte dags att göra det här och det här nu efter förbundsmötet om vi skulle råka glömma någonting. Sen blir det också då ett antal beslut, men kanske framför allt ett antal diskussioner och goda inspel att bygga vidare på under 2021 och framåt. Och här har jag har hunnit prata med en del distrikt efter lördagens möte. Som dels har tackat för ett gott möte, för goda diskussioner. Men vi har även tänkt att hade det varit en idé och en möjlighet att kanske bjuda in till någon slags halvårsavstämning mellan. Nu blir det ju att vi oftast träffas i samband med, men det kan ju dels vara olika andra tillställningar som man indirekt har en kontakt. Men det vore en intressant idé. Lite som det här nygreppet att testa att kommunicera förbundsmötet på ett annorlunda sätt. Att även kanske föra in en slags halvårsavstämning med distrikten. En lite mer formell plattform att diskutera dels de beslut som togs senast, men även titta framåt på kommande förbundsmöte. Det tror jag blir intressant punkt att diskutera vidare. Och sen kan vi också diskutera vidare hur vi ska se på framtida förbundsmöten. Nu har vi haft två upplagor som har genomförts helt digitalt och det har ju såklart sina fördelar. Det är mycket lättare för alla distrikt, alla ombud att delta. Vi sparar en hel del pengar, vi sparar en hel del resor, vi sparar en hel del tid, miljöpåverkan och så vidare. Men vi saknar ju såklart alla den fysiska träffen, de fysiska träffarna och det som uppstår mycket mer naturligt när man inte är beroende av en mötesadministratör som fördelar ordet. Att kunna chatta med varandra i pauser och så vidare. Och man kanske inte behöver välja i framtiden. Vi kanske kan erbjuda hybridvarianter där en del av ombuden och åhörare är med på plats. Men det funkar alldeles utmärkt att vara med digitalt om man föredrar det eller inte har möjlighet till något annat. De möjligheterna finns ju i allra högsta grad att duka upp, så det gäller för oss bara att fundera på vad som blir bäst. Sen den avslutande punkten, idéer för framtiden. Jag nämnde att jag har haft kontakt med en del av ombuden och distrikten efteråt och det har kommit in en del. Men det skapade lite engagemang i lördags och det är jättekul och jätteglädjande och sätter igång lite tankeprocesser. Och får man upp idéer och goda förslag, till exempel på de här punkterna som presenteras här nu avslutningsvis, så är passningen att höra av er. Det här får bli avslutningsbilden.
Nu har vi snackat nog om förbundsmötet 2021. Ni som inte var på plats, förhoppningsvis har ni fått en liten förnimmelse. Hör av er om ni undrar något mer. Tack!